Uppgift nummer 9 eller 15. Vid en skola valde eleverna ordförande till elevrådet. Anna fick 243 röster. Nike fick 106 röster och Karina fick 61 röster. Hur många procent av rösterna fick var och en avrunda till hela procent? Så vi måste väl addera först. Så har vi 243. Addera det med 106. Addera det med 61. Så har vi hur många som har röstat. 410 som har röstat. Okej. Okay. Ska vi se. 243, 106 och 61. Så har vi 10, 11, 410. Okej. Okay. Så har vi nu. Ska vi titta på Anna. Ska vara delen av det hela. Så har vi 243. Hela är 410. Och vad heter Nike. Och fick 106 av 410. Och Karina. Karina fick 61 av 410. Okej. Okay. Jag ska räkna den med mina räknare. Så. Jag ska bara ta fram min miniräknare. Så 243 dividerat med 410. Jag fick 59, jag skulle avrunda den ju. Hela procent, så det måste vara 59%. 0,59 måste vara 59%. Multiplicerar vi med 100%. Det brukar vi göra. Okay? Det andra, 106, dividerat med 410, så fick vi 0,258. Så cirka, säger vi där. Även det där är cirka också. 0,26. Då har vi 26%. Och det är naturligtvis för Karina också är ungefär. 61 dividerat med 410. Så har vi 0,148. Så har vi 15. 0,15 cirka då. Och 15%. Så ser ni att det blir 100% tillsammans.